Kronprinsessan Victoria, välkommen till Svenska Parasportgalan. Stort tack. Hur känns det att vara här? Det är väldigt roligt att vara här. Jag har sett fram emot det här och jag sa just det att när jag kom hit så kände jag all den här härliga energin och många fina minnen från, ja, från många stora events. Men allra mest sådär direkt, det var ju sist då i Sydkorea. Mm. Ja, men du har ett ganska stort engagemang för svensk parasport. Hur kommer det sig? Det faller sig ganska naturligt egentligen. Jag har föräldrar som har varit engagerade länge och det smittar av sig. Och sen så är det ett väldigt härligt community.